Lyssna först. Sedan skriva. Sport sport. Utövar, du sport. Utövar du sport? Ja, jag måste röra på mig. Ja, jag måste röra på mig. Jag är med i en idrottsförening. Jag är med i en idrottsförening. Vi spelar fotboll. Vi spelar fotboll. Ibland simmar vi. Ibland simmar vi. Eller så cyklar vi. Eller så cyklar vi. I vår stad finns en fotbollsstadion. I vår stad finns en fotbollsstadion. Det finns även simhall med bastu. Det finns även simhall med bastu. Och det finns en golfbana. Och det finns en golfbana. Vad blir det på tv? Vad blir det på tv? Just nu är det en fotbollsmatch. Just nu är det en fotbollsmatch. Det tyska laget spelar mot det engelska. Det tyska laget spelar mot det engelska. Vem vinner? Vem vinner? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Just nu står det oavgjort. Just nu står det oavgjort. Domaren kommer från Belgien. Domaren kommer från Belgien. Nu blir det straffspark. Nu blir det straffspark. Mål 1-0. Mål 1-0. Bra jobbat, kompis.